I januari 2025 släppte det kinesiska företaget DeepSeek sin modell R1. Det är en öppen källkodsmodell för avancerat resonemang som matchade eller till och med slog västerländska toppmodeller som OpenAIs O1 på många benchmarks, och allt till en bråkdel av kostnaden. Modellen blev snabbt den mest nedladdade gratisappen i USA och orsakade ett 18% fall i Nvidias aktie på bara en dag. DeepSeek R1 bevisade att enorma mängder GPU-resurser inte längre är ett måste för att bygga Frontier AI. Det utmanade USAs teknologiska dominans trots exportrestriktioner, demokratiserade avancerad AI för utvecklare och företag över hela världen och startade en global debatt om säkerhet, censur och geopolitisk makt i AI-racet. 2025 blev året då open source på riktigt började hota big techs monopol. I november 2025 lanserade Google Gemini 3, en multimodell som satte nya rekord i resonemang, multimodalt innehåll och effektivitet. Modellen integrerades direkt i miljarder användares vardag via Search, Maps, Android och Workspace. Efter att ha legat efter i flera år vände Google trenden helt. Gemini 3 blev den mest användbara frontiermodellen för både konsumenter och företag, med snabbare svar, bättre planering och verklig integration i ekosystemet. Det visade att fördelarna med ett stort ekosystem slår ren råkraft och aktien rusade i höjden. 2025 avslutades med Google som den starkaste spelaren i vardags-AI. Under 2025 gick Agentic AI från koncept till verklighet. Modeller som OpenAIs Operator, Googles Computer Use och xAIs Grok 4 började autonomt utföra uppgifter med många steg i riktiga miljöer. AI slutade vara en passiv chattbot och började istället agera självständigt i arbetsflöden, från forskning till kundservice. Produktiviteten ökade dramatiskt i företag, men det väckte också stora frågor om kontroll, jobb och säkerhet. Gartner förutspådde att AI-utgifterna skulle nå $1,5 biljoner 2025 och mycket av det drevs just av agenter. 2025 präglades av enorma investeringar i gigantiska AI-datacenter med projekt som Stargate och miljarder dollar i ny infrastruktur. Samtidigt tredubblades AIs energiförbrukning jämfört med prognoserna. AI blev plötsligt fysiskt synligt. Elnät belastades, miljödebatten exploderade och lokala protester mot datacenter växte. Det tvingade fram nya lösningar som kärnkraft, rymdbaserad energi och net positiv ramverk. Året visade tydligt AIs verkliga miljökostnad. OpenAI lanserade GPT-5 och flera uppföljare under året med fokus på expertresonemang i komplexa uppgifter som matte, kod och planering med många steg. Modellerna flyttade AI från ren underhållning till riktigt professionellt arbete och hade potential att automatisera triljoner dollar i kunskapsjobb. Det skapade en enorm produktivitetsökning, men också panik kring jobb och en viss hype correction när förväntarna inte alltid infriades. Nvidia passerade $4 biljoner i värdering tack vare den stora efterfrågan på AI-chips. Samtidigt skapade kinesiska alternativ och exportrestriktioner nya utmaningar. Det symboliserade hela AI-boomen och dess ekonomiska kraft, men visade också sårbarheten när effektivitet och open source började utmana ren skala. AI-verktyg som VO3, uppdateringar av Sora och Metas avatarer skapade virala hits, medan Hollywood bildade koalitioner mot missbruk. Kreativitet blev demokratiserad. Nu kunde vem som helst producera film och musik. Samtidigt hotades upphovsrätt, jobb och autenticitet allvarligt. EU implementerade AI Act med strikta regler medan USA under Trump avreglerade kraftigt för att främja innovation. Det skapade en global klyfta i AI-utvecklingen. Snabbare tillväxt i USA men högre risker medan EU prioriterade etik och säkerhet. Företag som Amazon, Microsoft och Salesforce skar tusentals jobb med hänvisning till AI-effektivisering. Studier visade också dolda mänskliga och miljömässiga kostnader.
Det markerade början på en verklig omställning av arbetsmarknaden och startade en intensiv debatt om huruvida AIs vinster verkligen överväger förlusterna. AI accelererade upptäckter inom medicin, materialvetenskap, klimat och genetik, från bättre väderprognoser till nya läkemedelskandidater. 2025 visade AIs verkliga samhällsnytta bortom all hype, med snabbare lösningar på globala problem som cancer och klimatförändringar. Det var allt för den här gången. Tack för att du kollade. Gilla, kommentera och prenumerera så du inte missar nästa tech-uppdatering. Vi ses snart igen.